Hej och välkommen till Nyfiken på Filip Lundin, Soppköket. Det ska bli jättespännande att prata med dig. Soppköket, titta. Det är så nya bekanta är vi. Eller hur? Soppköket, alltså det är ni inne i svinnbranschen. Berätta. Ja, Soppköket minskar svinnet då. Så vi minskar matsvinn från butiker och deras underleverantörer. Men också annat svinn i samhället. Så vi tänker lediga lokaler som kökslokaler som till exempel i skolkök och sådär. Och andra ställen. Det finns mycket kök i landet som står oanvända stor del av tiden. Och också materialsvinn. Möbler, köksutrustning. Och också arbetskraft. Sådana som har svårt att få jobb i dagsläget som nyanlända som får sitta inne på förläggningar ganska länge innan det händer någonting och sådär. Då börjar vi med mat eller råvarusvinnet. Vi börjar med det. Ja. Vad gör du med det? Det tar vi då och kommer då, som det har varit sen vi började samarbeta med ICA Essingen för 6 månader sedan ungefär. Så det var jättekul att de kom och stötta oss från start. Så vi började väldigt nyligen och så. I dagsläget har vi inte riktigt kommit igång än. Vi har inte hittat något kök som vi kan börja laga ifrån. Men det vi gör är att vi kommer på morgonen då till exempel till den här ICA-butiken och kollar vad de har försvinn just den dagen. Och det kan vara allt ifrån några gurkor till massa meloner, zucchinis och kött och fisk. Liksom. Kött och fisk hämtar vi på kvällen tillsammans med bröd. Så att det är 2 omgångar där på ICA just. Men det kan bli det blir det ni hämtar och råvaror som ni ska göra någonting med. Det blir det som de har som sånt som håller på att gå ut och just det. Skulle kastas egentligen då. Exakt. Så det är många olika råvaror som ni får möta. Ja, alltså i princip allt inom frukt och grönt och lite mejeri och kött och fisk och sådär. Just den här butiken är väldigt bra på att sälja till halva pris när det börjar gå ut. Så att den lilla biten med kött och fisk och mejeri som de säljer där rör vi inte förrän det verkligen är en dag kvar på utgångsdatum. Sen ser vi till då att inte bryta vår kylkedja när vi kommer dit och att allting sköts bra. Liksom. Vi talar alltså inte om, egentligen talar vi inte om, det är lite provocerande med soppköket. Det är alltså ja. Egentligen, det är strax innan kan man säga det, som ni har ert, ni gör er insats. Ja, absolut. Finns en anledning till innan att, blir soper. Absolut. Finns en anledning till att vi blir intervjuade av gastronomiska samtal. Liksom. Vi har just nu 40 volontärer. Och 3 kockar på Michelin-nivå som har väldigt lång erfarenhet och så. Så att vi vill ju liksom få till den här kontrasten mellan vårt namn och att vi verkligen står för högkvalitativ mat. Liksom. Så att folk verkligen rycker till när de ser oss och bara, vad är det här för något? Och så måste de testa. Så. Men ni blir ju sådana här kockar, sådana här restaurang, matlagare som man pratar om under en period pratar om i Sverige, de här franska som gick ut, handlade råvarorna på torget, tänkte ut recept och sen gick hem och lagade då utifrån det man fick tag i. Ni får något till er och det ska ni göra god mat på. Exakt. Hur gör ni det? Vi har ju väldigt erfarna kockar då som hjälper till med det kreativa. Sen nu nyligen så har vi också fått hjälp av IBM Chef Watson som är en superdator som ger väldigt mycket inspiration. Den har lärt sig 10 000 recept utan till och kombinera det för olika nya smakupplevelser, kombinationer och sådär. Så att det är de 2 grejerna vi tar hjälp av liksom, för att få nya recept varje gång. Så ni jobbar med Chef Watson, alltså en stor dator som hjälper er att kombinera hur ni... hur går det till? Man kan gå in och testa det faktiskt. Det är IBM Chef Watson. Då trycker du in 4 stycken ingredienser där och sen så får du typ 30 recepttips på det och så kan du klicka på något som verkar intressant och tweaka det lite och det är helt galna tips ibland så får man liksom gå vidare därifrån. Kanske sylt och vin och kött i samma liksom. Och så. Men man vet inte, man får kolla. Så. Men det, samtidigt så är det kombinationer som bygger på att den här artificiella intelligens och den ska ta hänsyn till om det här går att kombinera och sådana saker. Så det kan inte bli helt random. Liksom, utan det... ja, den hämtar ju från hela världen. Så att det blir väldigt spännande kombinationer helt enkelt. Vilket grepp. Att ta hjälp av det plus erfarenhet, alltså hantverkskunskap. Mm. 40 volontärer, sa du. Ja, växt berätta väldigt det. Snabbt på sistone. Det är så här, vi har ju en Facebook-sida nu, Soppköket. Och där
Via den så har vi helt enkelt varit ett fönster ut och folk som tycker om sådana här frågor och känner att de vill engagera sig i att minska svinnet i form av matsvinn och hjälpa nyanlända och andra som behöver liksom hjälp, en skjuts på vägen att få jobb och så. De har dragit sig till oss och verkligen velat hjälpa till och det är jäkligt, jäkligt bra liksom. Sen vill vi ju då anställa på sikt nyanlända när vi väl har hittat ett kök och kommit igång på riktigt med cateringuppdrag och sådär. Så att vi får en inkomst och kan börja betala ut lön. Ja, just det, då siktar vi på både volontärer och nyanlända som då har anställning hos oss. Men ni är ju väldigt nystartade. Väldigt nystartade. Hur väldigt nystartade då? Vi startade förra sommaren, men det tog väl fart egentligen för 5 månader sedan, något sånt. Det är en ganska spännande resa det här då. För det, jag tänker, du är ju ung entreprenör, ja, och har en idé och sen ger du in i ett politiskt jättehett område. Det här, absolut, pratar ju alla om nu med svinnet. Det är mycket prat på politisk nivå om svinn. 10% av all koldioxid utsläpp i hela världen, det står svinnet för liksom. Så att det är en stor miljöbo, ska man säga. Och då så kan man säga att det motsvarar 1,3 miljarder ton mat varje år i hela världen då. Vi tar det en gång till. Hur mycket mat har du? 1,3 miljarder ton mat i hela världen som är matsvinn. Det är många ton är det alltså. Ja. Det är många människor som skulle kunna födas på det. Absolut. På det svinnet. Mm. Och då skulle man säga att i det här svinnet då, det vi tar då i Sverige så är det 1,2 miljoner ton idag. Men då har man helt bortsett ifrån jordbruket och primärfiske och primärproduktion och så. Där om man ser globalt sett så är det den största anledningen till svinn. Så att egentligen så är den summan då av svinn som man har fått fram ganska i underkant. Det är betydligt mer än så. Och det som vi tar in, det säljer vi då till catering. Men det som vi får över från våra cateringuppdrag, det skänker vi till välgörenhet. Men vi är inte en välgörenhetsorganisation på det sättet, utan vår fokus är att minska svinnet på alla sätt med matsvinn, lediga kök, arbetskraft och materialsvinn och göra det på ett vinstdrivande sätt så att det blir hållbart i längden. Och ja, ni vill vara ett vinstdrivande företag helt. Absolut. Enkelt. Ja, just det. Och genom att skänka våra överblivna måltider så kan vi visa andra cateringverksamheter och andra verksamheter hur man gör utan att få problem med Livsmedelsverket. Vi vill gärna göra det tillsammans med Livsmedelsverket, liksom ändra hela den här bilden och synen på att det är jobbigt att skänka liksom. Det är något krångligt. Så. Men har du, nu eftersom det är en helt politisk fråga, och känner du att du har fått motsvarande gensvar då från politiken och myndigheter och annat? Är de på banan? Hänger absolut, de, alltså de håller ju på med egna program nu också som handlar kring att minska matsvinnet. Jordbruksverket vill till 2018 minska matavfallet med 50% och göra det till biogas och annan typ av djurgödsel och annat. Och det är jättebra. Samtidigt så har vi avfallshierarkin som det kallas matsvinnsavfallshierarkin där man har liksom kollat vad det är som är bäst miljömässigt. Och där, just för att det krävs så himla mycket för att göra maten, producera maten i första hand. Att sen göra biogas av maten i sig, det är en bra plan B liksom. Men det är ännu bättre då inom den här hierarkin att det kommer ut till måltider igen. Det är redan så mycket energi investerat i de här produkterna som du får. Ja, det är bättre att det blir mat utav den, ja, helt enkelt. Spannmål, 30% av allt spannmål som slängs, 30% av allt spannmål slängs. Och det står för jättestor andel av water footprint. Sen 20% av allt kött och mejeri som produceras slängs. Och då kan man tänka på att också 80% av hela landmassan på jorden som används för jordbruk används för att bli djurfoder och annan typ av djuruppfödsel. Så då tänker man att 80% av all jordbruksmark, 20% av den marken är helt förgäves liksom. Och sen, ja, det är dumt att kasta investeringarna i sjön kan man ju säga. Ja, precis, för det handlar ju om det också. Investeringar i form av kapital men också miljö liksom. Så det är en kombination.
Men känner du att du är en del av en miljörörelse när du gör det här? För det känns ju som det när du argumenterar. Absolut. Det känns bra att argumentera av det här. Det är inte så att jag står mot kalla fakta. Liksom. Det känns trevligt. Och liksom, det känns som det är något man brinner för. Som man vill minska svinnet på alla sätt. Uppfattar du det som en del av företag, som en del av den positiva lösningen för framtiden? Absolut. Ja. Jag funderar just på det. En fråga som du, fördomsfull fråga, men det måste man ju ställa också. Ja, absolut. Och det är ju egentligen, går det att laga god mat på den här typen av mat som håller på att närma sig bäst före datum? Absolut. När man kollar på sånt som vi får, det är till exempel kött som har en dag kvar på bäst före datum, och det är också skillnad på bäst före datum och sista förbrukningsdag. Och det som är så grymt med det här, som många stjärnkockar håller med om också, är att när köttet är nära att gå ut, det sa Paul Svensson igår när vi stod uppe på scen och tävlade mot varandra, att det är liksom, det är då det är som bäst, för att då har det legat och mörat i sina egna safter och sådär. Sen självklart så luktar vi och känner på allting som vi får, så att vi ser till att ingenting är dåligt. Till exempel så fick vi 10 kilo kyckling till vårt förra cateringuppdrag som liksom inte gick att använda, så då fick vi slänga det liksom. Och på sikt då, när vi kommer igång på riktigt med ett kök, så vill vi också ha egen biogasåtervinning för det som inte vi kan rädda. För allt kan man inte rädda liksom. Vi är noga med det. Men sen hade du de andra svinndelarna som handlade om, du kan vända på här nu då, ja. Så att vi, lokalsvinnet då, om vi tar det då som... Ja. Det var lokalsvinn var för mig ett nytt begrepp. Ja. Och det är alltså utnyttja outnyttjade lokaler helt exakt. Enkelt. Mm. På den tiden är det annars stod tomt. Ja, exakt. Vi hade vårt första stora cateringuppdrag för 2,5 veckor sedan. Då använde vi oss av Slingerbulten på Gamla stan. Engångstillfälle liksom. De har ett bakre del som heter Brinken som vi fick ta del av från klockan 8 till 4 två dagar i rad och laga mat. Så det var riktigt hektiskt. Vi delade på samma kyl- och frysrum med några andra kockar och så. Men det är nog inte hållbart i längden, utan vi letar efter ett lokalsvinn som, det finns väldigt mycket stora lokaler också där vi kan vara själva under vissa tider, och det är det vi letar efter nu för att kunna komma igång på riktigt. Sen vill vi gärna liksom med det här pilotprojektet sen starta andra i andra kommuner och ställen i Sverige, så att man kan göra det här på politisk nivå till någonting som verkligen tar tillvara på både matsvinn från olika butiker i närområdet och nyanlända som behöver jobb och lokalsvinn. Så att det blir liksom, ja, ut på kommunnivå. Det är målet liksom. Vi får se hur det går, men det är nästa steg. Ja. Ja, det är materialsvinn då? Materialsvinn i form av möbler från olika retailerföretag, köksutrustning, tygpåsar, kläder, allt sånt. Så att det blir liksom, man säger... De här företagen som tillverkar allt det här, det är mycket slängs liksom innan det kommer in en ny batch med nästa år upplaga och sådär. Och det är inget man riktigt har förstått förrän nu. Det har förekommit i ganska många år, och det är egentligen något nytt från industrialiseringen och så. Innan hade man inte det tänket, utan man liksom tog tillvara på allt och så. Men vad gör ni med det då? Ni reparerar och säljer vidare, eller hur? Vad är det? Ja, alltså vår vision är då att också om vi hittar ett bra ställe, starta en restaurang där man kan ha, kunderna kommer in då och sätter sig och tar en måltid liksom. Och där, då kan de också, om de vill köpa med sig hem den stolen de sitter på till ett jättereducerat pris. Om vi lyckas bygga upp starka partnerskap med sådana retailers som bara kan ge oss nytt svinn hela tiden, så kan man ha en slags svinnbutik i sin restaurang också. Kul tankar alltså. Vad är det som driver dig i det här? Det är att... Vad är det för insikt du har fått som gör att du vill göra det här? Ja, bra fråga. Jag var i Indien förra året, 5 månader. Bodde hos min familj, min farfar kom från Indien och så. Så att då lärde jag mig första gången min indiska kultur och var där i familjen, lärde mig laga deras mat och recept som sorterad bananskal, lärde jag mig, och melonskal. De tar tillvara på väldigt mycket liksom, och får det att smaka väldigt gott. Så kom jag hem, började plugga, kom in på Handelshögskolan i Stockholm.
och kom i kontakt med väldigt mycket företag och deras CSR-arbete, alltså hållbarhetsarbete. Och vissa företag tänkte väldigt mycket på det här med hållbarhet, medan andra tänkte mer på att få det att se ut som hållbarhetsarbete, medan de inte liksom framhävde allt de gjorde. Och så att då kände jag, samtidigt så kom jag på det här med sopköket, för att jag ville egentligen starta en foodtruck. Men så fanns det en foodtruck som hette Mögel som var jäkligt grym, som gjorde fermenterad mat. Och så tänkte jag så här, men okej, nu finns den här redan liksom. Så kom jag på sopköket istället och kändes som verkligen så här rätt i tiden och så. Sen började det sakta komma igång, och då så valde jag att ta studieuppehåll från skolan bara för att satsa på det här. Och det känns som rätt beslut liksom, att göra något bra för hållbarheten och så. Alltså det där, du representerar någonting för mig som jag tycker är väldigt spännande. Alltså jag som håller på och tjatat om att maten kommer rädda världen, eller maten ska rädda världen, så det känns det som att du är ju någonting på spåret. Att, det är ju, att visa på att hållbarhet och affär ska, kan faktiskt gå hand i hand. Och är du beredd att bli en förebild? Jag vet inte, vi får se vad som händer. Ja. Men du liksom är inte rädd för det? För nej, alltså risken finns ju att det är det du kommer bli. Ja, det vore ju trevligt, vi får se vad som händer. Ja, jag önskar lycka, jag hoppas verkligen vi kan mötas flera gånger till och se utveckling och hjälpas åt om att rädda världen. Ja, men grymt. Om det är någon som ser den här intervjun just nu som är intresserad av att samarbeta med oss på något sätt kring att minska svinnet, så är det får ni jättegärna höra av er. Liksom. Och då kontaktar man på? På Sopkökets Facebook-sida eller info@sopköket.se. info@sopköket.se. Bra. Yes. Alla som vill hjälpa till, så ta kontakt med Filip. Yes. Tack så mycket för det här samtalet. Tack så mycket. Tack. Ja, hej.